Skyttet känns igen i alla fall. Var det 4? Ja, 4. Jag älskar när det är lågvatten. Något. Ett vind. Helvete rent ut sagt. Jag menar där uppe är nivån normaltvis. Vad är det här? Allt är ju snorhalt så det är ju vansinnigt svårt. Och sen har vi återigen den här jädra knölen som är på sidan. Jag har pratat om i säkert 10 års tid att jag ska ta bort den här knölen när det är lågvatten. Kommer jag dit eller? Nej. Det gör jag inte. Är du? Hade du velat bada? Ja, tyckte det var lite långt. Du är ändå gammal. Vi ska vara här en stund idag. Och bespara dig det. Nej, det jag skulle säga var att det är inte ofta man ser att de fäller mitt ibland vättarna. Alltså kniperna. Så. Du kan fälla en bit utanför och så simma in. Det måste vara min fina airbrush-målning som gör det hela. Jag kan väl låtsas och ta cred för det i alla fall. Nej, men de blev bra. Men nej. Vet inte om jag hann med det och få med det på film nu på morgonen. Men vid 2 tillfällen så fällde de mitt ibland dem här ute. Det brukar inte hända på det viset. Sen att jag har fått till den här, ja, vad ska man säga, öglan, kroken. Så med rätt vind, att de ska komma in från det hållet och fälla inuti den där. Det händer ju inte så ofta. För det är djupare längre ut normalt sett. Det är sånt lågvatten nu så det funkar att göra en sån riktig variant. Jag har pratat om länge. Kul att se hur det här funkar.
Det märks. Jag har flugit förbaskat bra den här morgonen i alla fall. Sen att jag inte riktigt har varit med här. Det är så mycket att rigga och ställa upp och det ena med det andra. Men jädrar har jag flög. Lite har jag nog fått med på film. Kul! Trots att det inte är så kallt. Sydvästlig vind idag. 3,5-4 grader varmt. Ska till och med bli lite sol. Det var länge sedan man såg den. Här, kom. Stå. Kom. Kom nu. Ja. Ja, bra. Håll fast. Hur tyckte du att det gick? Ja, det var den avlämningen. Ja, vi har fler. Ska du hämta någon mer? Ja. Kom. Här. Bättre. Bättre. Ja. Ja, duktig tjej. Kommer den? Håll fast. Nej. Hur tycker du att avlämningarna går? Jag får ju skäms. Jag får ju skäms. Ja, du hämtar i alla fall. Du hämtar i alla fall, det är bra. Nej, du får inte hämta något mer nu. Det sista tar jag själv. Det är för kallt. Kolla här, kommer det mer fågel. Kom här. Han dök för oss där. Han kommer nog upp igen. Det har varit ett moln där. Där kommer han.
Jag tar den. Apport. Bra, duktig tjeja. Duktig tjej. Ja, kommer den. Här kommer den. Ah. Jaha, då har jag återigen fått dit easy hit siktet på geväret. Och nu har jag limmat det. Det har lossnat för mig ett par gånger så jag har inte kunnat lita på det här. Nu är det jävla lim på hela spången. Tryckte dit det i med en laser här igenom. Och linea upp den lasern som blir ut genom pipan med den pricken som blir här då på 20 meter. Jag tycker nog att det funkar bra. Skyttet känns igen. Och varför nu ha en sån här då? Det är många som bara, är det ett dominant öga eller vad är det? Nej, mycket enkelt. Sittande skytte och de här varierande tjockleken på kläderna gör att anläggningen blir så jädra olika. Det är så svårt att få det att funka. För i ärlighetens namn, ni som står och bränner en 2-2 500 smällar på duvor och tycker att nej, men det här funkar bra. Ni står oftast i t-shirt, va? Det gör jag också. Och då blir det en väldig skillnad. Helst med sittande skytte och den här tjockleken på kläden när det börjar bli lite kallare. Då är det smidigt med ett sånt här. För det är väldigt förlåtande om anläggningen inte är perfekt. Därför har jag ett sånt. Vad är då skillnaden med PX S1000 och S2000? 2000 får man med några skims och liknande, tror jag, som sitter under i skenan på ett bättre vis som inte skadar spången. Så det är en bättre variant än 1000 definitivt. Jo, jag kan säga det också att jag kör med ring och prick. Jag tycker det funkar bättre. Jag har tittat till det andra med, men jag vill nog både ha ring och prick i det där.
Das ist alles. And just compromise. It's the chance of your life.